Med bara några få dagar kvar till den allsvenska premiären 2021 så ska vi ha en rejäl genomgång utav alla de allsvenska lagen. Rickard Åberg heter jag. Jag är för tillfället på Öland på AIKs träningsläger i det som jag annars jobbar med, Follows AIK. Med mig är också Niklas Andersson, mångårig, kunnig expert inom fotboll, hockey, allting. Och jag har också med mig Daniel Olenklint som äter, sover, tittar på mer fotboll än vad någon annan människa gör i Sverige kanske. Vi kan väl börja med dig, Niklas. Är allting bra med dig? Det är jättebra. Är du sugen på den allsvenska premiären? Ja, det är man ju naturligtvis alltid. När allsvenskan närmar sig så är det ju hett. Det är klart, den lilla extra växel vi skulle behöva i år, det är ju att man också fick en liten lucka för publik. Men vi får väl på något sätt finna oss i att kanske ta ett litet tag till då. Det är ju ett hett fotbollsår i övrigt. Väldigt, väldigt hett fotbollsår. Inte minst med tanke på EM och VM-kval och allt möjligt. Och det gör ju att allsvenskan åker med på vagnen. Det känns som vanligt, eller kanske till och med hetare än vanligt faktiskt. Daniel, om du jämför allsvenskan 2021, bortsett från att publiken är borta då, hur stort är ditt intresse för allsvenskan i år? Ja, men det är ju alltid stort. Det finns väl alltid en period på vintern när man kanske är lite sådär, allsvenskan, vad är det, när man sitter och kollar på Premier League, La Liga och så vidare. Men någonstans här i mars, april, det börjar komma lite nyförvärv. Göteborg framförallt har ju värvat väldigt spännande. Då gör ju det att intresset för min del ökar kraftigt. Och nu bara några dagar innan så längtar man till premiären. Man vill ju verkligen se hur de här nya lagbyggena fungerar. På vår väg fram här genom laget så kommer vi väl få en liten aning om också vad vi tippar. Och vi ska väl ta ut några favoriter och så vidare. Men för att ha ett system på det så går vi efter oddslistan. Vi har ju då de lagen som har allra högst odds att vinna ligan, som kanske inte allt för många kommer spela på. Vi börjar då med ett lag som vi finner längst ner. Och det är också ett lag på Östersunds FK. Avslutade förra säsongen med 6 raka förluster. Amir Asrafshan har ett tufft jobb framför sig, tror jag. Daniel Olenklint, ska du börja och säga, vad tror du om deras möjlighet att stanna kvar i allsvenskan kanske? Ja, men de är ju begränsade. Jag håller med de som har satt oddsen, eller de pengarna som styr hur oddsen sitter. Det är ju snarare det som sätter en oddslista. Truppen ser väl OK ut i Östersund, men jag tycker att kurvan är nedåtgående, som du var inne på. Man avslutade säsongen väldigt svagt och jag förstår definitivt att Östersund rankas som det sista laget i den här serien. Det stora grejen för Östersunds del är att man har haft transferförbud på grund av alla möjliga ekonomiska konstigheter man har för sig. Man har ju inte fått värva spelare utifrån. Det innebär att Östersund kommer till spel med i stort sett samma lag som i fjol. Man har ju då ändå varit ganska duktiga på att behålla dem man faktiskt hade, vilket gör att det ändå inte är katastrof. Defensivt tycker jag att det ser rätt okej ut ändå. Man har ju till exempel Ali Keita som är i mina ögon en av allsvenskans bästa målvakter. Det är en väldigt bra livförsäkring. Det finns också en del andra rätt så unga, duktiga försvarare tycker jag. Isak Sasekwambo är ju en av dem. Noah Sonko Sundberg. Man har Patrick Kopozo. Det finns ju hyfsad defensiv besättning. Däremot så ser jag ingen riktig firepower framåt. Och man har ju då inte haft möjlighet att skaffa det heller. Så visst finns det anledning att tro att det här är ett lag som kommer att ligga och slåss om sin överlevnad. Men jag vill inte döma ut dem helt ändå. Jag tycker att det finns en defensiv stabilitet som kan gneta till lite poäng här och där. Vi går vidare till det lag som är näst sist på den listan vi har framför oss här. Det är Varbergs Boys. Jocke Persson är ju en kille som du har lite koll på, Daniel, som gjorde det väldigt bra under långa delar av förra året. Överraskade många. Har de möjlighet att överraska igen? Det blir väl svårt då andra året. Överraskningsmomentet försvinner lite grann. 37 poäng spelade man in i fjol. Det var ju långt över det som vi så kallade experter kunde förvänta oss. Jag var imponerad vid Jockes ledarskap. Han roterar ju en hel del i flera matcher. Om ni minns att till exempel mot Malmö så slängde han in en helt ny startelva. Och varför då? Jo, det var väldigt täta matcher i fjol i och med att säsongen blev komprimerad. Men Selmani saknas, sålt i Hammarby, ett jätteavbräck. Det här överraskningsmomentet att vara en nykomling har också försvunnit. Så att samma här, jag är fullt förstående varför Varberg rankas som näst sista lag i serien. Varbergs problem är ju att man ligger där man gör i näringskedjan. Det vill säga man har inte så mycket pengar, man har inte så mycket status.
Man får värva det som blir över, man får chansa på billiga fyndvärvningar. Förra året gjorde ju den taktiken succé. Men som Daniel säger, Selmani som var den som verkligen slog igenom, han rök direkt. Stora, rika Hammarby tog dem. Och inte bara honom, utan Gustav Norlin, den andra halvsuccémannen, han fiskades upp av IFK Göteborg. Så det betyder, får man fram någon guldklimp med den här taktiken som Varberg har, eller den strategin man har att värva, då ryker de direkt. Och så får man börja om, och så får man leta nya fynd som är okända. Så Jocke Persson måste ju på något sätt göra om sitt trolleritrick en gång om året. Och förr eller senare så kommer inte det gå. I mina ögon så är jag vet att jag tippade Varberg sist förra året och att det var ett uselt tips. Men jag måste göra om samma manöver. Jag tror det blir svårt för Varberg att få till det här en gång till. Vi hade ju då intressanta nyförvärv förra året. Och det man kan lägga märke till i årets oddslista, det är ju att ingen av nykomlingarna tippar att vara i botten tre. Utan trea för slutet är istället Kalmar FF som har fått Henrik Rydström tillbaka, den förlorade sonen, och de gjorde ju framförallt ett oerhört dåligt hemmaår förra året, Niklas. Vi pratade mycket om det, de lyckades inte vinna två matcher på hemmaplan, och de lyckats med det på väldigt länge. Niklas, vad tror du, kommer de öka på den procenten i år? Man får väl nästan utgå från att det var lite av en slump ändå. Det är ju knappast möjligt. Jag förstår egentligen inte varför det var så att de inte vann en enda match på hemmaplan. Det ska ju inte över tid se ut på det sättet. Men Kalmar tycker jag i övrigt ser ihåligt ut. Man har fått Jonathan Ring från huvudstaden här, och det är väl en spelare som förstärker laget. Men i övrigt ser det väldigt risigt ut. Elm-eran har jag dessutom sorgen att meddela är över. Viktor Elm var skadad överallt, hade ont överallt. Det här är väl första gången på, jag vet inte, 15-20 år som det inte finns en elmare längre i Kalmar FFs trupp. Och tyvärr tror jag att det är Kalmars nackdel. De var en livförsäkring så länge de räckte Bröderna Elm, men nu finns det inga fler. Och jag tror, eller jag misstänker, att Kalmar är det lag som kan göra Varberg sällskap ner i Superettan. Jag är orolig för Kalmar. Man har haft en dålig trend i många år och nu ser det ännu skakigare ut. Henrik Rydström, ny tränare, gjorde ju succé med Sirius i fjol. Jag var mycket imponerad över den spelstil som Rydström implementerade i Sirius med en kortpassningsfotboll som fungerade väldigt bra. Men fungerar den i Kalmar med det material han har nu? Jag är högst tveksam. Man blir ju inte profet i sin egen hemstad, sägs det. Och Henrik Rydströms äktenskap med Kalmar här, jag är rädd att det kan få ett ganska tråkigt slut. Vi har alla våra favoritlag runt om i landet och även runt om i Europa. Och jag vet att nästa lag på listan är ett av dina favoritlag, Niklas. Du kan väl förklara varför Halmstad nu är lite grann av det laget du kommer hålla extra öga på. Ja, dels har jag ett sommarhus i Halmstad, vilket jag har haft i många år, så jag befinner mig ofta där. Men sen är det väl så att min äldste son då, som är född 1996, hans absoluta bästa barndomskompis som har suttit här i köket hos oss i varje dag i 15 år. Han heter Samuel Kron och han är ju då högerytter i Halmstad BK. Så jag pratar med Samuel nästan varje vecka och hans farsa varje vecka, och jag har följt dem väldigt noga. Superettan, de gjorde ju en fantastisk, jag såg alla minuter av deras matcher förra året, och de gjorde ett fantastiskt säsong. De började rätt så bra i Superettan och på slutet var de totalt överlägsna. Man staplade upp segrar hela vägen och var otroligt svårslagna. Det har ju inte gjorts några jättestora ändringar i Halmstad inför det här året då, men man har gjort två smarta värvningar tycker jag. Dels Marcus Antonsson då, som i många år har gjort mycket mål i Malmö FF. Har kanske lite svårt att färga där. Han kommer vara en perfekt skyttekung tror jag i Halmstad. Det borde finnas 10 mål i Antonsson som jag ser det. Bredvid sig får han ju då gamle Micke Boman. Stor targetplayer som har funnits i Halmstad i många år. Hade trögt med målskyttet på våren. Vräkte in mål på hösten förra året. Jag tror att det är ett okej anfallsval. Tillräckligt okej för att hålla Halmstad kvar. Bakåt har man värvat en högerback och Fosu Aje. En tysk ganan som har spelat mycket tysk fotboll. Inte på högsta nivå men på näst högsta nivå. Ser ut som en bra högerback. Halmstad har ett oerhört bra mittbackspar. I gamle Ante Johansson. Jan Anderssons gamla radarkompis, han är mittbackschef. Och bredvid sig har han då Josef Baffo, som var med och vann U21-guld för några år sedan.
Det är ett ruggigt starkt mittbackspar. Jag skulle säga att om man bara ser till den delen av laget så är det över halvan för Halmstad. Man har också en målvakt som inte så många känner till, Malle Malcolm Nilsson Löfqvist, som är stor, reslig, väldigt spelbegåvad, ser också bra ut. Väldigt, väldigt bra yttra då. Min kompis här, Samuel Kron, på högerkanten med superfin vänsterfot. Han har haft lite problem med ryggen för säsongen, men han kommer att ta allsvenskan med storm. Han hade anbud från det flertal allsvenska klubbar redan inför det här året och han kommer att vara bra. På andra kanten har man två oerhört intressanta vänsterspringare i Simon Lundevall som spelade i Elfsborg tidigare. Eller då Emil Tott Wikström, en egen Halmstad-kille som också hade en fantastisk höst i fjol. En poängspelare, passat till mycket mål, river upp mycket damm. Det är inte ens säkert att Lundevall platsar och då är ändå Lundevall jäkligt bra. Så jag ser mycket mer talang i det här Halmstad-laget än många andra gör. Många varnar för nedflyttning. Jag säger icke. Det här blir ingen nedflyttning. Halmstad blir ett mittenlag direkt. Halmstad har jobbat metodiskt och jag tror också att laget ska ha en bra chans att klara sig från en nedflyttning. Och vill framförallt hylla då värvningen av Marcus Antonsson. Han skapar ju en del chanser i Malmö, hade problem med sina avslut. Men vi vet att Marcus passar bäst i lag som spelar lite grann på omställning. Alltså inte spelförande lag som Malmö ofta är i allsvenskan. När Antonsson får ligga lite grann på rulle mot lite högre motståndarförsvar, då är han riktigt farlig. Och där har Halmstad potentiellt 10 mål. Och jag tror också att man kommer att överraska många den här säsongen. Tränare i Halmstad BK är ju för övrigt sedan ett par tillbaka Magnus Haglund, gamle Elfsborgstränaren. Han har ju stor erfarenhet. Han har kört fruktansvärt hårt med laget. Fysiken som Halmstad tränat, fysträningen under vintern liknande och kanske inte något annat lag, så kan ju inte alla lags fysträning. Men han har kört onormalt hårt och det kan nog tänkas betala sig här längre fram. Han är också betonar ju defensiven och det hårda grovjobbet som varje spelare är väldigt, väldigt hårt. Så det här kommer bli ett lag som inte bjuder på en millimeter och som kommer att vara svåra att göra mål på med tanke på det, ja, skulle säga järnförsvar de har. Tittar vi på oddslistan på just Halmstad som både Niklas och jag då hyllar, så kan man då spela Halmstad att sluta topp 8 till oddset 4,50. Det kan faktiskt vara ett vettigt spel. Bra. Vi går vidare till den andra nykomlingen då som är Degerfors IF som är tillbaka i högsta serien efter många år borta. Vi har också de som är mer betrodda alltså än vad många andra lag är. Vad tror du Daniel? Kan de stanna kvar också? Degerfors framförallt imponerade på mig med sin offensiv i fjol. Man gjorde ju hela 64 mål, släppte dock in 30. Det är väl det som är lite oroväckande att ibland ser försvarsspelet svajigt ut. Men jag tycker det är en spännande nykomling. Man spelar som sagt en offensiv fotboll. Dessutom är det ju ett gräslag som vi fått upp och det gillar jag. Man har ju framförallt då, som Daniel säger, en bitande offensiv. I Superettan i fjol så förtjusades ju alla utav toppformen Viktor Edvardsen. Och det var inte bara publiken eller Degerfors fans som gjorde det, utan AIK var ju snubblande nära att värva honom under vintern. Degerfors var så oerhört stolt över Viktor Edvardsen. Han är en blåvitt produkt från början, fostrad i IFK Göteborgs ungdomsverksamhet. Men han var snubblande nära att hamna i AIK. Han gick ut och sa att han ville byta klubb plötsligt. Fansen blev vansinniga, fattade ingenting. Det här gjorde han för att försöka komma loss från kontraktet. Affären hakade upp sig, han är kvar i Degerfors. Han har slutit fred med fansen efter mycket om och men. Det där är en kille som kommer komma från ingenstans och så kommer alla klia sig i huvudet. Viktor Edvardsson, varför gjorde han 12 mål? Det vet ni nu. Vi har en liten mittensektion då som jag vet att vi betonade förra året när vi gjorde det här programmet. Ett av de lag som kanske alltid känns som de är ett mittellag, det är Örebro SK. Som bitvis överraskade förra året, spelade fin fotboll. Daniel, vad är deras möjligheter att hamna någon annanstans än precis i mitten? Ja, men den är väl relativt stor att de hamnar där igen. Men jag tror det är väldigt stor sannolikhet att laget inte kan återuppleva då sin sjunde plats i fjol. Jag vill hävda att det är lite över lagets kapacitet. Jag tror snarare att Örebro hamnar någonstans plats 10-12 den här säsongen. Anmärkningsvärt, Örebro är ett par kända namn som finns med trots allt. Och Kevin Walker har ju kommit från Djurgården. Frågan är, finns det något kvar i hans karriär eller har det brunnit klart? Jag tror kanske att han kan tillföra lite grann i Örebro. En annan för mig förvånande spelare som dyker upp igen är ju Dennis Hymmet. Han lånades ju in från Elfsborg och man tänkte att wow, nu fick de fart på honom. Det blir jättetillskott i Elfsborg. Men
Elfsborg fortsätter låna ut honom till Örebro. Det här har jag inte kanske förväntat mig med tanke på den succé han ändå gjorde när han kom dit. Vi går vidare upp i tabellen då. Ett lag som gjorde det väldigt bra bitvis men faktiskt avslutade lite mindre bra. Det var ju Sirius. Niklas, var det någon trend som satte sig där på slutet? Och blev de ändå mer hyllade än vad de var förtjänta av förra året tycker du? Nej, men de förtjänar ju verkligen alla hyllningar under våren. Sen blev det en markant skillnad när vi kom till höstdelen av säsongen när de inte alls kunde leva upp till det. Så att, ja, jag tror nog att det var en trend som sattes i rullning där. Vecchia är ju borta nu då. Han flyttade till Norge, Rosenborg. Finns inte kvar. Det var ju den stora genombrottsmannen i fjol. Det kom in en hel bunt med killar med Stockholmsrötter då. Det är ofta så i Sirius. Vi får se om någon av dem kan slå till. De har ju bland annat fått in Joseph Colley, en intressant back med stor utstrålning som verkligen bestämmer på planen, som ser auktoritär ut. Men han har ju funnits till och med Chelseas organisation. Men killen har alltså fortfarande inte spelat någon A-lagsfotboll, utan det har varit då i olika juniorsammanhang hela tiden. Så han är ju en stor talang, men svårbedömt ändå huruvida han verkligen kommer att dominera. Jakob Ortmark har kommit in, som är också en intressant junior. Christian Kouakou misslyckas i IFK Göteborg, AIK en gång i tiden. Ekin Bolut vill jag varna för, en vass målskytt senast från Vasalund. Alla det här är intressanta, spännande unga Stockholmskillar, men frågan är, kommer någon av dem slå igenom på samma sätt som Vecchia gjorde? För det är nog det som behövs för att Sirius ska fortsätta vara topplag. Jag tror ändå att de kommer få lite svårare i år. Daniel Bäckström, ny tränare i år. Han har inte någon större erfarenhet på den här nivån. Men har ju varit då assisterande tränare i Malmö. Och även han då praktiserar eller förespråkar en passningsorienterad fotboll. Det var ju anmärkningsvärt hur internationellt Sirius spelade i fjol under Rydström. På gränsen till dumdristigt. Men om man kan slipa bort lite grann av den dumdristigheten och fortfarande behålla sitt fina passningsspel offensivt då med sin nya tränare, så kan nog Sirius återigen klara en placering i mitten av tabellen. Sirius var verkligen ett lag som man, om man hade spelat på måltipset som var populärt förr i tiden, så var det lag som alltid kom in först på listan. Vi får se om de håller tätt bakåt lite grann och kanske då fortsätter med målproduktionen. Vi går vidare till Mjällby som överraskade många förra året med att komma femma. Det var inte många som hade dem så pass högt upp i tabellen. Daniel, vad hamnar de i år? Ja, de hamnar definitivt inte så högt. Det skulle jag bli oerhört förvånad. Vi har ett tränarbyte. Marcus Lantz har fått lämna. Järdler tar över det. Mycket tveksam till. Jag ska inte namnge någon, men jag har bekanta tidigare fotbollsspelare som har spelat under Järdler. Och jag är inte helt övertygad om att det här är rätt tränare. Dessutom har ju Järdler dragit på sig covid-19 här nu under försäsongen. Och får inte coacha sitt lag under försäsongen. Jag tror att den här femte platsen kan bytas ut mot en betydligt lägre placering den här säsongen. Mina källor säger exakt detsamma som Daniels. Christian Järdler har ju tränat bland annat Öster tidigare. Här är stora frågetecken. Hur kunde man göra så med Marcus Lantz som lyfter det här laget till en femte plats? Man har också tappat tunga nyckelspelare. Besan Savovic har försvunnit till Turkiet. Batanero har försvunnit till Spanien. Och framförallt skyttekungen från Från, Moses Ogbo, han har försvunnit. Och vart då? Jo, till Wuhan av alla platser. Kommer ni ihåg Wuhan? Just det, självaste coronans hemstad. Så det här är ju tunga tapp. In har man då fått Adu från AIK. Ja, tja, jag vet inte. Samuel Brolin, intressant målvakt. Vet inte om han kommer bli första målvakt eller inte. Jag tror det blir svårt för Mjällby det här året. Det finns ett par anfallare som är intressanta. Taylor Silverholt hörde vi talas om lite i fjol. Han är 19 år. Han har gjort mål i kuppen här under våren. Spännande anfallare. Och så tror ju Mjällby oerhört mycket själva då på Jakob Bergström. Han är ingen ung kille, han är 26 år, men han imponerar nog fruktansvärt på träningar, träningsläger, träningsmatcher. Varenda människa i Blekinge påstår att han kommer plötsligt att ta Ogbes plats och vräka in mål i år. Vi får väl se. Vi går vidare uppåt då. Då har vi ett Boråslag, IF Elfsborg, som många tippar ska kunna utmana ganska högt upp i år. Daniel, vad tror du om Boråslagets potential att störa topplagen?
Ja, men man måste imponeras av Elfsborgs fjolår. Man slutar ju då tvåa bakom Malmö, 9 poäng efter. Men 2 poäng före Häcken som blev trea. Det var imponerande. Jag tycker att Elfsborg har sett bra ut på försäsongen. Jag såg dem till exempel i en träningsmatch här lite tidigare på säsongen när man fullständigt körde över MFF på hemmaplan. Så att jag är lite förvånad att oddsmarknaden rankar Elfsborg så pass långt ner. Står just nu i 26 gånger pengarna att vinna, men tittar vi till exempel på topp 3, ja, då finns Elfsborg till 6,50. Det kan mycket väl vara ett tänkbart spel. Elfsborg fick ett tungt tapp, det gjorde man ju redan under fjolåret. Det var ju när Jesper Karlsson försvann naturligtvis, som ju var deras stora stjärna och skyttekung. Han är väl trots allt inte riktigt ersatt. Elfsborg gjorde en fantastisk fjolår, man kom tvåa i Allsvenskan. Det är en rätt tung förväntningsbild att bära ändå, att man ska jämföra sig med en andra plats. Det var ju flera av de tyngre klubbarna som failade lite grann i fjol. Jag säger inte att Elfsborg kommer vara sämre det här året, men jag tror att konkurrensen kommer vara lite hårdare. Så att Elfsborg är ett lag för övre halvan, men kan man upprepa en andra plats? Jag är lite tveksam där ändå. En del som pratar om att vi ska ha en tvådelad allsvenska och att Elfsborg är det första laget på övre halvan med en risk att man får en skiktning. Är det någonting som du tror på, Daniel, att det kan bli en sån uppdelning att man får en övre del och att Elfsborg är ett av de lagen? Ja, precis. Vi har ju en topp 8 som man börjar prata mer och mer om. Tittar man på ekonomin i klubbarna, omsättning och så vidare, så är det ju 8 klubbar som har en bättre ekonomi. Och även om vi då fick en lite omkullkastad tabell i fjol, där både framförallt AIK, Helsingborg och Göteborg underpresterade, så tror jag att ordningen nog är återställd den här säsongen. Och det är nog väldigt mycket som talar för att de här 8 lagen, vi kommer ju att prata om resterande 7 här framöver, kommer att visa sig tyngre än den undre halvan. Det ska vara en ganska skiktad allsvenskan enligt mig, ja. Nästa lag på listan då alltså är IFK Norrköping med en ny tränare som tidigare tränade AIK då. Niklas, Rickard Norling, vad kan han tillföra i Norrköping? Ja, tråkigare fotboll, större stabilitet, mindre risktagning, mindre skärm, mindre mål i båda ändarna. Är det Norrköping behöver? Ja, kanske faktiskt. Det är lite svårbedömt. Samtidigt så kommer ju Norling att få lite problem med att Norrköping håller också på att försöka fixa ett par försäljningar i sommar. Vi får väl tro att Sead Haksabanovic kommer att ryka nu för ett fint belopp. Och vi vet också att 18-åringen, islänningen Isak Bergman Johansson håller man på att förhandla med Wolverhampton om faktiskt. Det pratas om belopp runt 60-70 miljoner inför Norrköping. Och det är klart, blir han av med 2 sådana här S så kommer det bli svårare. Man har ju dessutom bytt målvakt då. Isak Pettersson har ju blivit utlandsproffs som har varit väldigt duktig. Men där har man ersatt bra med Oskar Jansson från Örebro. Backmässigt också lite problem. Filip Dagerstål är borta. Krogersson är borta. Lauritsen försvann redan i fjol. Jag tycker Norling har ett lite fallande material och han kommer till detta addera taktisk stabilitet. Frågetecken på hela den här shoppen för min del. Ja, det är som Niklas säger att Norling har förespråkat en defensiv fotboll. Samtidigt så vet vi att experimentet i AIK 3-4-3, ja, den var allt annat än defensiv. Så att det ska bli intressant att se vilken taktik som Norling kommer att praktisera här i slutet av säsongen. Det finns ju ett par olika vägar att gå, men det skulle vara väldigt kul om han vågar att fortsätta med det här experimentet där man spelar en betydligt offensivare fotboll. Sen är det ju förvisso bortom vad som händer på planen då, men det har varit ett jädra liv i Norrköping med ledare som har varit osams kors och tvärs och styrelsen, man har varit vansinnig på varandra hit och dit. Jag vet inte hur mycket det kommer att följa med ut på planen, men det har inte varit lugnt på något sätt i Norrköping. Det är ju förvisso Norling van vid. AIK är ju en plats där det ofta är kaos. Vi kommer till nästa lag och det är ju Norlings förra klubb, AIK. Där vet vi ju att du i alla fall håller lite där på AIK, Niklas. Men vi börjar med Daniel. Vad kan Bartosz Grzelak göra med detta AIK 2021? Ja, ni har ju bättre insyn än vad jag har i AIK, men det lilla jag kan säga är att jag var väl inte jätteimponerad av det Bartosz gjorde. Visst, man fick in en bättre stabilitet, men det var ju svårt att misslyckas. Han tog ju över AIK i ett passande läge när ingenting fungerade. Man fick även in ett par starka nyförvärv där. Framförallt Lustig
imponerade med sin mentala styrka. Men när det gäller detaljer i AIK så lyssnar jag gärna på er. Där har ni bättre insyn. Jag brukar vara lite skeptisk till återvändare. Man har spelare som gör succé i klubben en gång i tiden och så tar man tillbaka dem några år senare. Det är en typ av värvning som inte är så förtjust i. Men ja, i AIKs fall så är jag beredd att ändra mig här. Det finns ju två spelare här som i alla fall jag och jag tror många AIK-fans har älskat som plötsligt står där igen. Och den ena är ju Milosevic i försvaret, en riktigt tung backklippa som precis har kommit in. Och dels Nicola Stefanelli, den lilla argentinaren, måltjuven som blev... ja, det är kanske hårt att säga mobbad, men han blev väldigt, väldigt omilt behandlad av Rickard Norling. Han är tillbaka nu och jag tror att det kan ligga en hel del mål i honom. Så jag tror det är två bra värvningar av AIK. Jag säger inte att det är guldklass på årets AIK, men en liten outsider är de nu, skulle jag vilja påstå. Rickard, du jobbar ju med dem och kanske har lite svårt att bedöma neutralt av det skälet. Men är det inte så att det finns en lite positiv trend nu jämfört med fjol i alla fall? Jag tror nog att mycket hänger på just Stefanelli som du nämner, för han har ju faktiskt börjat försäsongen otroligt imponerande. Han ser väldigt vass ut. Han är den där spelaren som inte finns många av, åtminstone inte i Allsvenskan. Och han klipper till, han hittar läget. Han ser faktiskt mognare ut och starkare ut. Jag tror mycket bygger på självförtroendet som man har byggt upp och känner nu i nuvarande AIK. Jag tror att om Stefanelli prickar det här, då kan de hota vilket lag som helst. Och som du säger, försvaret, vi har ju Lustig på ena kanten. Sen Erik Karl är ju såklart superintressant om han kommer tillbaka ordentligt. Han har varit lite småskadad senaste tiden. Han är väl också en som kanske går i sommar. Skulle jag gissa, man fortsätter likadant som förra året. Men där har man ju superfin backlinje, verkligen, med Sotte då, den andra mittbacken. Så ja, spännande att se lite grann hur, vem som spelar tillsammans med Sebastian Larsson på mitten. Om det blir Bilal Hussein kanske. Och sen har vi några unga spelare till, Erik Ring, Tom Strannegård, som kan ta några extra kliv och då kan det hända mycket, för de är otroligt duktiga talanger tycker jag. Så ja, det ska bli spännande att följa AIK helt klart i år. Jag tror att de åtminstone har en bra chans på en topp 3-4 skulle jag gissa. Jag tror de är där uppe och bättre än vad vissa tror. Nästa lag på listan är BK Häcken, tippade femma i nuläget och vissa tippar ju de som vinner av serien i år. Daniel, var placerar du dem? Nej, men jag tillhör ju de som tror på Häcken i år. Jag tycker ju för det första att Andreas Alm är en duktig tränare på den här nivån. Jag gillar truppen måste jag säga. Till exempel tog man in Martin Olsson som var fenomenal vill jag hävda i ett förfallet Helsingborg. Han var ju väldigt bra med tanke på vilken omgivning han huserade i. Jag ser faktiskt inga större svagheter i Häcken. Det är en fin mix mellan lite äldre spelare och lite yngre spelare som är på uppgång. 10 gånger att vinna Allsvenskan, det provas. 2,50 att sluta topp 3 provar jag med ganska rejäl insats faktiskt. Jag tycker att Häcken är klart underskattad den här säsongen. Offensivt så har man då på tal om återvändare fått tillbaka Jeremejeff. Samtidigt så har det försvunnit ett par offensiva pjäser i Yassin och Söderlund som båda har dragit till Turkiet. Så det är ju lite in, lite ut. Men totalen är ju, precis som Daniel säger, superintressant. Man var ju, visst var man trea i fjol också? Ja, stämmer. Och jag bedömer återigen att det här är en klar topp 3-chans igen. Det finns ju en stabilitet här nu och inte minst via Andreas Alm som Daniel är inne på. Så jag tror också att Häcken är ett självklart topplag. Allsvenskans bästa defensiv i fjol, släppte bara in 29 mål, förlorade bara 5 matcher. Visst, man hade lite problem att vinna matcher, men det finns en stabilitet i Häcken. Kan man då vinna något fler matcher i år, vara lite spetsigare framåt, då tror jag att det här kan sluta riktigt bra faktiskt för Häcken. IFK Göteborg då, alltså en av årets besvikelser 2020, slutade till slut på en 12:e plats. Jag har ju förstärkt med ett antal spelare. Daniel, har de förstärkt med lite för många äldre spelare, eller vad tror du om deras möjligheter? Ja. För de är tippade 4. Ja, det är klart att man på sikt hellre har en lite yngre genomsnittsålder i sin trupp. Men tittar vi på kort sikt, det är ju så att självbilden i Göteborg, det är ju så att laget ska ju tillhöra den absoluta toppen. Och det har man inte gjort på ett tag nu. Och jag förstår ju då att man försöker liksom köpa sig till lite kortsiktiga framgångar. Men det är klart att värvningen här av Marek Hamsik, det var ju så att man fick både kaffet och teet i strupen här. Va? Det är alltså en spelare som har varit dominerande i Napoli, en legend i Napoli.
som väljer att komma till Kamratgården. Och tack och lov, efter en skada så är han nu i full träning igen. Jag återstår att se om han är spelklar i premiären. Det är kanske för tidigt, men han är i full träning i alla fall. Och så vet vi att både Wendt och Berg ska ansluta här under sommaren. Och hur mycket vi än har spottat på Marcus Berg i landslaget så är det ju en superförvärv med allsvenska mått mätt. Jag tror att Berg kommer att ösa in mål i allsvenskan. Det är en stor skillnad att spela med det svenska landslaget och den konkurrens som är där jämfört med de backar och de motståndare han kommer att springa på i allsvenskan. Det är klart att IFK Göteborgs blandning här ser ju intressant ut. Hamsik ska vara med halva säsongen, det ska vi säga. Han har skrivit på fram till och med augusti. Det betyder 17 matcher, det betyder halva allsvenskan. Så det är ju... Kanske överskattar man det lite grann ändå eftersom hans påverkan blir sådär då. Berg och Wendt naturligtvis, tunga nyförvärv. Men det är när man kombinerar det här med att IFK Göteborg redan tidigare har ett antal gamla spelare. Jakob Johansson, Tobias Anna, Robin Söder, Sebastian Eriksson, Pontus Wernblom, Mattias Bjärsmyr. Det vimlar av åldermän i Göteborg. I sanningens namn kan man säga att de har ju värvat mycket spelare, även några unga. Gustav Norlin nämnde vi från Varberg. Man har värvat Kevin Jakob från Häcken som har gjort det jättebra för försäsongen. Och man har också tagit in en supersmart värvning tycker jag i backen, Kalle Johansson från Falkenberg, som var Falkenbergs klart bästa spelare förra året. Så det finns ju lite ungdom här också. Får man till det här så kan även IFK Göteborg vara en outsider i toppstriden faktiskt. Mm. Anmärkningsvärt är väl kanske just då att det är 8 matcher som gäller här nu på våren innan EM-uppehållet, så väldigt mycket kommer ju sätta sig där, men det är ändå inte allt för mycket av serien, så att det är inte kört efter de här, efter de 8 omgångarna kommer vi ha en helt annan bild, och mycket kommer ju ske som sagt i sommar och även under EM-spelet. Vi går vidare till topp 3. Vi börjar med Stockholms lag Hammarby, som många tippar har en hygglig chans där uppe. Det var ju ditt lag förra året, Niklas. Du trodde de skulle vinna. Så blev det inte. Hur går det i år? Ja, jag är bränd av det. Jag har svårt att uttala mitt förtroende. För jag tycker fortfarande att truppen ser intressant ut. Man har ju spetsat lite grann också. Rodic är tillbaka. Offensiv tuffing. Man har ju då fått in Selmani, som alla vet, från Varberg. David Ackam, som en gång i tiden gjorde succé i Örebro och Helsingborg, är tillbaka. Eller i Östersund och Helsingborg är tillbaka i svensk fotboll i Hammarby. Så att det finns ju några roliga värvningar. Och Hammarby har ju ett i grunden spännande lag. Och sen har det försvunnit några. Kasanitlic är väl borta, Fällman är borta, Aron Johansson är borta. Men jag tycker ändå plus minus på värvningarna ser ut som status quo mot i fjol. Och jag tror att det finns lite mer kvalitet än vad man visade. Och en revanschlust. Hammarby med i toppstriden. Men jag tror jag sparar på min... Jag håller på guldknappen lite. Jag trycker inte på den i år. Sällan har väl ett lag haft eller problem med hybris så mycket som Hammarby hade i fjol. Laget var ju helt förblindat av säsongen året innan när man spelade en bländande anfallsfotboll. Man kunde inte alls leva upp till det tryck som fanns på laget. Man var ju andra rankade bakom i Malmö FF i guldstriden där. Men mentalt fixade man inte det. Nu får Billborn och company en sista chans. Billborn är ju en herre som förespråkar en väldigt trevlig fotboll. En offensiv fotboll, en passningsorienterad fotboll. Men nu krävs det resultat i Hammarby. Han har fått in Selmani tillsammans med Ludvigsson. Kan det här vara allsvenskans bästa anfallspar? Men upp till bevis, Billborn. Vi har ju en gemensam mormors far, så vi är alltså sysslingar, jag och Gustav Ludvigsson, vilket är ganska oväntat. Jag tycker han kom då från Örgryte, kanske har fått den tid han behöver Hammarby. Och hur bra kan han bli och viktig i årets Hammarby, tror du, Niklas? Jätteviktig. Han skärmade ju oss alla förra året. Han slog ju igenom ordentligt. Och skulle du i det här läget tvinga mig att tippa en skyttekung i år, så undrar om jag inte pekar på Ludvigsson. För ett år sedan han hade kommit från ÖIS till Hammarby så kände jag knappt till honom. Men nu har jag stor respekt för honom. Det här kan man skjuta kung. Jag anar att det finns 17 mål i Gustav Ludvigsson. Mm. Då går vi vidare till nästa Stockholmslag. Och Niklas, vi får börja på dig igen där då. Vi har Djurgårdens IF. Var placerar du dem i årets tabell? Jag är ju lite AIK-are och nu så Sverige i kyrkan. Men jag undrar om inte Djurgården kan vinna allsvenskan det här året. Jag älskar deras strategi, hur man rör sig, hur Henrik Berggren och Bosse Andersson styr det här laget, den här klubben.
Man har gjort oerhört bra på värvningsmarknaden varje år och man har byggt långsiktigt. Nu är man tuff nog att rensa ut lite gamla darlings, de här som har burit laget de sista åren. Så kanske står inför en vikande kurva. Det är Ulvestad, det är Jesper Karlström, det är Jonathan Augustinsson, det är Kevin Walker, Jonathan Ring. Djurgårdshjältar, men man är så tuffa så att man säger tack och farväl, tacka av dem snyggt. Och blåser istället in en ny pluton med spännande spelare. Rasmus Schiller, spelmotor, har varit oerhört bra i finska ligan i HJK. Jesper Löfgren, en mittback som har sett väldigt, väldigt dominant ut i Brann i Norge. Man har lånat in en rysk målvakt. Och så då till min förtjusning, tre gamla supertalanger från BP. Joel Asoro som har varit i Swansea senast. Hampus Findell som har varit i klubben utlånad plockar man hem. Och så då lillebror Ekdal Hjalmar från Sirius. Jag tror att hela den här soppan mycket väl kan få till en fullträff. Jag anar lite guldvibbar runt Djurgården i år. Oerhört intressant då, Niklas, som stockholmare, att du tippar ett Stockholmslag i år igen, även om det är ett annat i år. Vi får se hur det blir med den saken. Förra året så Don Lollingklint då rekade Malmö FF som vinnare och det gick ju bra. Kommer det gå likadant i år och kommer du reka likadant i år, Daniel? Nej, jag gör inte det. Jag tyckte att det var passande förutsättningar i fjol. Det blev en väldigt komprimerad säsong. Malmö kunde utnyttja sin breda trupp. Det var ju matcher i stort sett var tredje dag. Malmö kunde rotera men ändå spela en stark startelva. Det var ju ett kraftigt argument för att spela Malmö till, det var väl 2,40 i fjol. Men jag säger pass och chans och allting på Malmö till 2,30 år. Det har inte sett bra ut under försäsongen. Man floppade i kuppen. Man har även svarat för en del tveksamma matcher här i träningsmatcherna. Och framförallt tycker jag till exempel att målvaktssidan ser svag ut. Marco Johansson, en ung målvakt, bra på fötterna. Men, nej, svag i luften. Ingen målvakt som skrämmer slag i några allsvenska anfallare. Johan Dahlin har ju opererat sin axel. Han är i lätt träning. Man hoppas att han kan stegra träningen under våren. Men det är långt ifrån säkert om eller när Dahlin kan vara tillbaka. Så redan i målvaktspositionen så ser jag svagheter i Malmö. Dessutom Lewicki, viktig på det defensiva mittfältet. Han är fortfarande skadad, missar premiären, kommer säkert att missa ytterligare någon match. Och sen har man då tappat Isak Kiese Thelin. Det är inte så att Isak Kiese Thelin är världens bästa fotbollsspelare. Men med allsvenska mått mätt, ja då är han bra. Han är en taget spelare, han är en målskytt. Han kommer att saknas i Malmö. Och nej, jag är skeptisk till Malmö som klara favoriter. Jag tycker det finns stora frågetecken i år. Ja, jag tycker det är intressant att titta på skyttekungar och vad de ger för odds. Jeremejeff är nuläget favorit, vilket kanske inte är helt oväntat. 8,50 får man på honom. 21 gånger får man på din gubbe där, Gustav Ludvigsson, Niklas. Det är ju ett intressant val tycker jag. Själv skulle jag nog tippa Stefanelli som ett bra spel. 15 gånger får man på honom. Och om han fortsätter som han sett ut på försäsong och här på träningarna så tycker jag nästan han är favorit till skytteliga segraren. Men jag var ute efter Karlberg Sigthorsson förra året så jag kanske inte ska säga så mycket. Daniel, vad gäller sådana långtidsspel? Jag vet att du inte brukar spela det så mycket. Vad kommer det sig? Nej, jag gillar långtidsspel på lag, men däremot på enskilda spelare, nej, då har jag inte haft någon större framgång genom åren. Ofta blir de sålda, de kan bli skadade, så att nej, inget skytteliga spel från min sida. Den allsvenska premiären, alltså alldeles snart hos oss, vi ser väldigt mycket fram emot detta allihopa. Daniel, vad är det du ser mest fram emot? Redan på lördag tar alltså Malmö FF emot Hammarby och man gör det på ett riktigt gräs, ett riktigt tungt vårgräs. Den matchen ser jag verkligen fram emot sig. Niklas, vilken match i premiäromgången missar du för allt i världen inte? Ja, då måste jag vänta till måndag. Jag är alltid lite extra kittlad och nyfiken på nykomlingarna. Och när Degerfors nu ska besöka det AIK som jag ändå har ett litet extra hjärta för så ser jag extra mycket fram emot den matchen. AIK-Degerfors på Friends, även om jag inte får vara där själv, den lockar mig lite extra. Mm. Jag har ju faktiskt en liten förmån där. Jag får vara på den matchen och jag ser väldigt mycket fram emot att vara på den. Men framförallt då så ser vi fram emot att få tillbaka supporterna såklart. Och förhoppningsvis så kommer det att lösa sig här inom kort så att vi får tillbaka dem på läktaren. Annars är det ju ingen riktig fotboll får man ju tycka. Och för er som har tittat på detta, tack för uppmärksamheten. Vi hörs snart igen.